Good morning. We're here in Nextow. Going to the pool. Gang. Vad har vi gjort, Kasa? Vi har varit på Kotao en natt. Nu kör vi ner till poolen och bada och sola och har det gött i solen som börjar titta fram. I morse ösregnade det. Ja, det gjorde du verkligen. Och sen imorgon så ska vi fixa dykelse. Delvis ska dyka sönder och läsa filma. Vart har vi varit då? Har vi varit någonstans innan här? Vi har varit in Bangkok. In the big city. Här har vi Jon också. Han ska snacka med fåglar. Jag älskar fåglar och naturen. Det är mitt stora intresse. Var det kul i Bangkok, Jon? Det var lite sådär, ja. Jag minns att hon där jävla... Och kolla den där, ja. Filma den här jäveln. Vad är det, en 1000-foting? Ja, det är en 1000-foting. Go. Ja, det blir lite träffa en 100-foting alltså. Nej. Okej, Jon. Ja, men jag gillar att dokumentera lite. Mamma vill ju se så här mycket natur och sånt. Det är hennes största intresse. Samma med farsan, tror jag. Men ja, resa. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi nog chilla lite i poolen, tror jag är idén. Sitta och försöka få lite sol här om det är lite kastväder. Ja. Men man får göra det bästa ut man har. Och precis. Det är fortfarande varmt, det är behagligt. Man älskar det. Tack för att ta ett dyka sig. Ja, fan vad gött det ska bli. Jag älskar ju vattnet, jag är alltid fascinerad av det. Och skrämt utav det. Jag gillar inte att bada så är det värst mycket. Men fan vad jag gillar att kolla under vattnet. Så det här ska bli en dröm som blir sann helt enkelt. Take it slow, but it's not... Tror du Jon åker till Thailand och driver? Stäng av kameran. Stäng av kameran. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands were on. I turned him to gold and it took him higher. På väg upp till berget. Yes, nu är vi på väg upp till berget här. Vi ska besöka en liten utsiktsplats här. Nu ser man dock inte berget, för det är en stor... Det är stort jävla träd i vägen. Ja. Men i alla fall, nu är det så att vi har där uppe något som väntar oss. Som på parken. Ovanför palmerna. Alltså en bar. Så när vi väljer framme, då blir det segerölen på G. Alltså. En singa eller? Singa eller changa, vänner. Prova vad man känner för sig. Kanske lite fruktigt, kanske lite mer öligt. Det är svårt att välja mellan de två. Men fan. Hjärtat vet när man är framme. Precis. Peace. Fan, har vi gått helt fel väg? Jag tror att det kan ha varit om vi går vidare på denna, men det står någonting här. Sen ska man gå en annan väg. Fy fan! Då hyr vi moppar och tar den här vägen. Nu var det så att vi gick lite fel, kan man säga. Man kan säga att vi gick väldigt fel, så fel man kunde. Man kan säga att man gick första fel vägen på första början från vårt hotell. Så nu ska vi alltså tillbaka och ja, se hur det går. Intressant. Vilket äventyr. Det är ett äventyr. Nu har man sattat upp en god liten sköld här från alla insekter. Så får de få en spinne på mig och kommer bara halka av. Fuck spindlar. Okej, Karlsson. Nu gick vi väldigt fel här, va? Vi gick väldigt, väldigt fel. Vägvisarna tog fel väg. Men det gör inget, för vi går tillbaka, vi är riktiga krigare. Skål. Vi är tillbaka på hotellet. Ska jag hämta en karta den här gången? Jag tror vi glömde den. Vet vi vägen nu? Det är lätt. Jon ska bara bajsa. Löser Gusten kartan. Fabro och Gustav kommer visa vägen. Ja, perfekt. Kartläsare. På en av dem är det markerat. Där har det markerat. Dit ska vi. Det var jävligt oklart. Så men dit. Ja, nu och... vi svänger upp här. Det här är mitt emot 7-Eleven. Och så går man så typ upp där. Okay. Hur långt bort gick vi? Ska vi dit upp? Vi gick hit bort. Så vi gick den biten förut. Ja. Var ska vi? Nu ska vi gå den här. Det är en liten omväg då, va? Ja, lite. Till det gula. Men det blir ingen omväg, för det är enda vägen. Stäng av kameran! Men säg ingenting till moppen, killen.
phone, smoke a little weed on the couch in the bathroom, hide away. Mörda och... Stort besvär. Ja. Men det verkar en kall singa. Ja. Det är bara tantan där borta som ska vakna. Sen börjar partiet.